I onsdagens avsnitt fortsatte deltagarna att lära känna varandra, och för brevskrivarna innebär detta att få känna på livet på landet. Efteråt var nöjeslivets läsare förtjusta av vad de fått se. Veckans höjdpunkt att se tycker jag. Håller på Jens att han ska finna kärleken, skriver en läsare i en kommentar på nöjeslivets Facebook-sida. Det är trevligt att följa programmet och spännande att se slutet då någon blir kvar i bästa fall, skriver en annan. Tycker detta året är det bästa på länge, skriver en tredje. Bonde var kul ikväll. Alla bönderna är rara. Och tjejen på Öland är så kul, fnissig och slängd i käften, skriver ytterligare en nöjd tittare. För bonden Mickes beundrare blev detta avsnitt någonting utöver det vanliga. De fick då möjlighet att stifta bekantskap med hans döttrar, och de hade i sin tur ett och annat att säga om vilken typ av kvinna deras pappa verkligen behöver. Micke har berättat i programmet hur han förlorade tidigare fru som gick bort i ett hjärtstopp. Han blev kvar, ensam med parets gemensamma två döttrar som då var mycket små. Pappa är ett väldigt känsligt ämne, för du har alltid varit där. Eftersom att vi bara haft dig, säger en av döttrarna i programmet. Nu är förhoppningen att deras pappa ska träffas av ammors pilar, och döttrarna menar att förutsättningarna finns där. Jag tycker att det känns som att han kan träffa kärleken bland de här. Det känns som att det är fyra bra tjejer allihop, på sina sätt, säger Mickes ena dotter i programmet. Efter att de fått bekanta sig med pappans beundrare var de nöjda. Dottern Jolin tyckte det var lätt att prata med brevskrivaren Jenny. Det var trevligt att prata med Kari och Mariette. De är helt olika personer. Kari är mycket mer energisk och tar för sig väldigt mycket. Är det så här hela tiden kan det nog bli lite för mycket. Men man kan vara nervös i vissa situationer också, och då kan det ta över. Det vet man inte, säger dottern Veronica i programmet. Efter döttrarnas intåg i programmet har tittarna diskuterat den senaste händelseutvecklingen i sociala medier. Vad intressant, det ska bli enormt spännande att följa utvecklingen, skriver en tittare på Bonde söker frus Facebook-sida. Nu hyllas döttrarna av tittarna, fina kvinnor du har, skriver en annan, förståndiga döttrar, skriver en tredje.